Tjena, Axel Holm, Ortho Movement ambassadör. Jobbar som tennis, paddel och personlig tränare i Båsta. Final Waves är lite klurigare. Det kan vara lite som en utmaning. Så kan man ju använda sig då av stängslet som vi gjorde. Och då är det mer att ryggen ska gå som ett våg. Så man använder sig av kota för kota mer. Så man lär sig kontrollera på det sättet. Så man kan tänka att man börjar med att om man har väggen framför sig så ska näsan i först, sen hakan, sen bröst, sen magpartiet och sen höftpartiet på slutet. Och så börjar man bara om. Så håller man på så försöker man få så jämn rörelse som möjligt i det hela. Och i början kan det vara så att det känns krångligt för många. Det är väldigt utmanande. Att det blir nästan att man bara kör, man går bara fram och tillbaks i hela kroppen. Det gäller ju bara att hitta mjuk rörelse. Man behöver inte vara så strikt egentligen. Bara man försöker vara så mjuk som möjligt. Så det rekommenderar för många som tycker att de har ryggbesvär efter padden eller innan padden. Och även utanför padden också. Det behöver inte vara mycket man gör. Du kan ju bara stå så i en minut om dagen. Det räcker långt för många. Bra uppvärmning, bra nedvarvning, bra morgonrutin, bra kvällsrutin. Det finns ingen direkt skäl till att inte göra någon gång på dagen. Sen är det också viktigt med såna här övningar att man gör det till en rutin. Alltså sånt man bara gör en vecka och sen bara känns ryggen bra. Så struntar man i två veckor och sen är man tillbaka på rutet. Det är en konstant hela tiden.